år nyt poddavsnitt men samma gamla pratkvarnar, <laughs> eller vad säger du? Näin on. Uusi vuosi, mutta samat äänet, tai tyypit taas. Tervetuloa, tämä on Pedasöre podden 2022. Ja hyvää uutta vuotta teille kaikille meidänkin puolesta. O samma på svenska, ett riktigt gott nyt år till er alla som lyssnar på Pedasöre podden Och gott nyt år till dig, Katta Svenfeldt! här Dennis Röngård, trevligt att vara tillbaka i poddstudion. Ja, vet du, det tycker jag också det är trevligt att ha dig här. Här är vi laddade att köra igång igen och denna säsong så kommer vi att ha aktiv i Pedasöre som tema. Så är det. Ni kommer under de följande fem månaderna att få bekanta er med en massa olika sätt att vara just aktiv i vår kommun. Men före vi aktiverar oss med det Alltså hur gick Helgena hos er, alltså jul och nyår och sådär? Mm, jag måste säga att det gick riktigt fint, julen var lugn, firades med den närmaste familjen och sen på mellandagarna så var vi en sväng till vuo och testa Oj. våra nya slalomskidor som tomten kom med i sin säck detta <laughs> år. Vi kom hem med alla ben och armar i behåll lagom till nyårsfirande som också blev väldigt lugnt det här året. Mm. Men vi orkade i alla fall hålla oss upp till tolvslaget så Wilmer och hans kusiner fick skjuta lite raketer. Berätt om er jul och nyår. Då. Du, hos oss så var det fyra generationer som samlades och vi omgick fira och firade. Många paket, Allt för mycket mat förstås mm. och uppspelta barn. Just precis så som det ska vara. Julgran åkte ut på jultredje dagen som vanligt. Ja, det gör det ju alltid. Ja. Och har ni no spår av julen kvar i ert hus? Nej, du faktiskt inte nå no. allt juligt som åkte ut förra helgen vid vårt. finns nog något enstaka pepparkakor kvar men det kommer nog snart att vara ett minne blott kan jag nog säga. Du, sista tomtarna, jag vill säga två stycken, paradera ut i måndags så här kan jag säga att det var en stekko <laughs> Och dessutom var tomtar stekko. Stekko-parad i stekko Nu spårar det ur igen från första början i den här podden. Ja, ja. Men hör du, vi spårar snyggt det. För mm. nu blir det verkligen ingen stekko-parad utan långa fina skidspår. Så. Lyssna på Pontus som berättar om skidspåren i Pedersöre. Hända lite här. Ja, som ni har hört här i säsongens första avsnitt av Pedersöre-podden så har vi skidspåren i kommunen som tema. Och med idag i studion så är Pontus Backlund vår idrottssekreterare som ska få berätta lite mer om över 100 kilometer skidspår som vi har i Pedersöre. Vad säger vi om här Pontus? Ja vi säger ju här att, att andra coronavintern i rad nu så har vi gynnsamma vinterförhållanden med mycket snö och, och, och en annan sak som krävs för att få skidspåren i skick så är, ju, är ju talkoinsatser. Det har vi ju verkligen av här i, i Pedersöre. Så, så det här, tack vare rikligt med snö och, och duktiga talkojobbare finns det väldigt många spår att välja bland i kommunen. På kommunens hemsida så finns det ganska mycket information som ni hittar om skidspåren som finns här i Pedersöre. Men du skulle ju Pontus kunna berätta lite om vilka typer av spår som finns och de populäraste och var hittar man dem och så vidare. Ja, som sagt, hemsidan är väldigt bra att, att använda sig av för att få mest information kring de här spåren och, och det här. där hittar vi då alla elljusspår och alla motionsspår i, i kommunen det är elljusspåren i kommunerna som är ju, finns runt om eh, och är ju till sin natur upplysta. Och väldigt, ganska korta spår. Eh, förutom skidcentret i, i Lappfors där vi har eh, lite längre eh, spår. Och kanske de, de bästa spåren med, som är gjorda med spårmaskin. Eh, sen finns det här motionsspåren. Eh, och man kan ju nämna bland de här mest populära så, så är Brännbacka Stortallem i Ytteresse spåret som är totalt 11 kilometer om man skidar till, till och från Stortallen. Sen ett populärt spår i Pormo så är ju det här som startar vid Åvallen och, och går förbi Fagebacka och, och Manner, så där kan man välja lite olika rutter men den längsta rutten där blir 18 kilometer. och, och det här är ju verkligen ett fint spår att, att besöka på helger och välbesökt på helgerna framför allt. Och det är fina spår, fin natur. Eh, samma gäller ju också Bäckbyspåret eh, som, som är också är varierande långt beroende på var man startar och, och man har möjlighet att starta via Överesseskola till exempel eller, eller några valda platser ut vid, vid Bäckby. Eh, och det här spåret sträcker sig ända till Kronobys skidspår. Och, och lägger man ihop dem så får man en, en ordentlig rutt under den dag. Till, till och med 43 kilometer tur och tur om man skidar ända till, till Porras i, i Kronoby. Men jag vill ändå äh, framhålla de här talkokrafterna som ligger bakom skidspåren i vår kommun. Att det gör, ni gör ett otroligt jobb med att hålla dem i skick. Och, och jag vet att det jobbas både dag och natt för att hålla dem i skick, så att, att skidåkarna ska kunna njuta av det. Så ett stort tack till, till alla Talko-jobbare. Jag instämmer också i den hälsningen. Tack till alla talkojobbare och, och ni ska som sagt gå in på kommunens hemsida www.pedersore.fi och där söker ni först upp kultur och fritid, sen går ni till motion och friluftsliv och sen så väljer ni idrottsplatser och där hittar ni alla skidspår specificerade. Tusen tack Pontus för att du vill vara med i vår första sändning av Pedersöre-podden den här våren. Jag tror att det kommer i och med att vi har som tema aktiv i Pedasöre så känns det som att du kommer att vara gäst flera gånger med under våren. Så välkommen åter. Tack och jag kommer gärna igen. Fint. Då var det bara att valla skidorna och gå ut på spåren i Pedersöre men hör du Dennis, minns du den där sången som man sjöng i skolan? Nu är det vinter och skidan den slinter. Mm, ja, ja, den minns jag. Börja börjar sjunga så otroligt Tack. fint nu. Ska inte vi ta och bränna av den här som duett? Som du ser så råkar det stå en gitarr där i hörnet här på Nej. kontoret för jag har varit med i något annat projekt där gitarren behövdes. Så jag tycker nu i årets första poddavsnitt att vi skulle kunna bjuda på lite livemusik. Eller vad säger du? Nå jo. Men nu ska jag hämta gitarren. Ja. Och där går han iväg. Nu ska vi se här. Mm. Tror du vi kan orden? Jag tror nog att det sitter kvar. Ja, är du med? Då åker jo vi! Jodå! Och nu, nu är det vinter och, vinter och skidan hon slinter I bukter och finter går bra, går bra Och knutarna spraka och medarna knaka och, medarna knaka och isarna och braka Hurra, hurra! Livemusik musik. Oh. Första avsnittet av Pedersörepodden. Och ni får applådera om ni vill. Det får ni. Jag tror jag fortsätter det här nu ska ju bli nyheter och vi brukar ju ha en vignett då men nu får den bli live idag igen. Nyheter. Pedersöre otiset. Info om kommunala veterinärtjänster Under vintern januari till mars kommer veterinärbesöken för smådjur på dagtid styras till kommunalveterinären i Jakobstad. Samtidigt styrs veterinärbesöken för produktionsdjur och hästar till kommunalveterinären i Bennes. Detta beror på rekryteringsproblem. talven aikana tammikuun viiva maaliskuuta pieneläinten eläinlääkäripalvelut päiväsaikaan ohjataan Pietarsaareen. Kun taas tuotantoeläinten ja hevosten eläinlääkärikäynnit ohjataan pännäisiin. Tämä siksi, että rekrytointi ei ole vielä onnistunut. Pandemiinformation. Sammankomster begränsas till högst 10 personer i pedesöre. Samtidigt förbjuds alla offentliga tillställningar och allmänna sammankomster inomhus med över 10 deltagare i Vasa sjukvårdsdistrikts område. Beslutet gäller till sista januari. Pedäsöressä on voimassa 10 hängen kokontumisrajoitus. Samalla kielletään Vaasan sairaanhoitopiirissä kaikki sisätiloissa järjestettävät tilaisuudet, joihin osallistuu yli kymmenen henkilöä. Och rekommendationer. All hobbyverksamhet rekommenderas att pausas för personer födda före 2003 och fram till den 23 januari. Personer födda senare än 2003 får fortsätta med sina fritidsaktiviteter. Suositukset. Aikuisten ennen vuotta 2003 syntyneiden ryhmässä tapahtuva harrastus- ja vapaa-ajan toiminta keskeytetään 10.–23. päivä tammikuuta. Nuorempien harrastus voi toistaiseksi jatkua edelleen. Enligt de nya anvisningarna påverkar vaccinskydd och exponeringar för viruset hur man ska gå till väga. Läs mera på webbplatsen www.osterbottensvalfard.fi. Välfärdsområdesvalet sker den 23 januari 2022. Österbotten har 59 kandidater och ledamöter samt ersättare till fullmäktige i Österbottens välfärdsområde. Förhandsröstningen har redan startat och avslutas den 18 januari, en tisdag. I Pedersöre kan du rösta i kommungården. Se mera om tiderna samt förfaringssätt på kommunens hemsida. Använd huvuddörren, ha möjlighet att styrka din identitet och använd munskydd. Aluevaalit järjestetään 23. tammikuuta. Vaaleissa valitaan aluevaltuusto hyvinvointialueelle neljäksi vuodeksi. Aluevaltuustoon valitaan 59 valtuutettua ja varajäsentä. Ennakkoäänestys alkoi 12. tammikuuta ja jatkuu 18. tammikuuta saakka. Voit äänestää ennakkoon Pedersuuren kunnan talolla ja katso lisää www.pedersuure.fi. Edui karanteen eller isolering och vill rösta antingen på förhand eller på valdagen så ta kontakt på och diskutera möjliga alternativ. Oletko karanteenissa tai eristyksessä ja haluat äänestää Ota yhteys. Utkasti ytteresse delgeneralplan finns till påseende fram till sista januari. Du kan framföra respons till planläggaren genom kommunens webblankett. Skicka e-post eller ringa. Diskussionstillfälle kommer att ordnas senare. Mera info ger planläggare anna Pensar. Luonnos alla ähtävän osa yleiskaavaksi on asetettu nähtäville. Kaava on nähtävillä Tämän kuun loppun saakka voit antaa palautetta joko verkkolomakkeella, sähköpostilla tai ottamalla yhteyttä kaavoittajaan Annakaarin pensariin. Och vi besökte kommungården och kulturhuset Ax så bör du boka tid för att minimera smittspridningen. Kontakta via växeln eller direkt i den person du vill besöka. Alla kontaktuppgifter finns på hemsidan. Vierailuja kunnan talolle ja kulttuuritalolle ainoastaan ajan varauksella, joko sähköpostitse tai soittamalla. Kaikki yhteystiedot löytyy kotisivuiltamme. O komi ihåg vara varsam och följa instruktionerna så får vi ha öppna dörrar snart igen. Och det var våra nyheter. Och nu kommer Ja. Och hörni, evenemangen har det lite jobbigt med coronaläget men vi får puffa för Föreningsgalan som vi blev tvungna att skjuta på till fredagen den 25 mars. Platsen är fortfarande Essegården och tiden är klockan 19 så boka om Föreningsgalan till 25 mars. Mm. Men denna framflyttning av Föreningsgalan så ger dig lite mer tid att rösta fram din favorit till galan och nominera. Och senast den sista januari så vill vi ha din röst och så här gör du för att rösta. Sänd in dina nomineringar via en elektronisk blankett på kommunens webbplats senast den sista januari då. Kategorierna är Årets Förening, Årets Eldsjäl, Årets Arrangör Årets Ungdom och Årets Idrottare. Med blanketten anmäler du också idrottsprestationer som resulterat i officiell mästerskapsmedalj för en individuell idrottare under 2021. Och mera info om det här så hittar du på www.pedersore.fi. Och den nya MI-katalogen har ju getts ut och vi hoppas att du har hittat någon spännande kurs att delta i, eller fler. Kolla mer på MIS hemsida. Många fina kurser och föreläsningar. Och Vi följer ju med coronaläget för att se hur det kan genomföras. Så Håll er uppdaterade. Observera, inga fysiska kurser startar före vecka fyra. Ja, och det var vad är det nu då för denna gång? Ja, du kompis. Mycket styr våra liv, men just nu är det ju inte något annat som styr lika mycket som pandemin. Och Läng verkar det ju. Alltså snart två år. Mm. Oj, ho, ho, men, men hörru har du gett något nyårslöfte? Nej, hörru, det har jag nog slutat med för många år sedan. Jaha. <laughs> har du, jag gett mig själv ett nyårslöfte som säkert håller mer än ett par veckor som många tidigare löften. Mm. Om du vet, äta hälsosammare och bli smärt och smidig. Ja, du vet. Hörru. I know. Yes, jag lovar. Att inför publik, att 2022 så ska jag främst vara glad och tacksam. Ja men det här låter ju jättebra. Mm. Och trots att jag har slutat med nyårslöften så kommer jag faktiskt att haka på där. Glad, glad och, tacksam. och tacksam. Ja, ja. ja men är ju bättre än sur och otacksam i alla fall. Absolut. Ja. Men Men du glada kamrat, vad har vi på gång till nästa podd? Nästa podd, så då paddlar vi. Va? Mitt i vintern? Ja, det gör vi. Men vi paddlar inomhus i den splitten nya paddelhallen i Edseby. <laughs> något tog du numret. Ja, precis. Vet du. För det här med paddla har ju blivit väldigt populärt och nu är första seriespelet här i trakten, Matsson Paddle League, igång Oj. som bäst. Och det börjar vara på slutrakan och jag är inbjuden som gäst. Men då är det nog enbart med mikrofon och inte med någon paddelracket. inte. Det blir intervju med både aktiva spelare och de som driver hallen. Jag hoppas inte du spelar med mikrofon för vi behöver ju dem under hela våren. <skratt> <skratt> Nej, jag kan nog säga vad du har spelat två gånger nu och jag har fullt show att råka i bollen med en padelracket som är en så litet pjäs som mikrofon så är det fullständigt otänkbart. <laughs> jag skulle få en nu. <laughs> Alltså den 28 januari är vi tillbaka med nästa poddavsnitt. Yes. Siis 28. tammikuuta uusi Pedersöre podden ilmestyy. Siihen asti heippa ja ei kun hihtämään nyt. På ufavi! Oh hei, Oh, hei, oh, hei. oh hei.